Sommaren har övergått till tidig höst då vi besöker Tidan Baltak strax utanför Tidaholm. Här har flugfiskare samlats för att fiska i strömmarna under mer än 3 decennier. I ån görs kontinuerliga utsättningar av regnbåge och inhemsk tidanöring. Tidans fina fiske är omtalat och har gett eko även utanför Sveriges gränser. Av den anledningen möter man ofta gästande flugfiskare från hela Europa. Tidan är förutom sitt fina öringfiske också omtalat för sitt rika insektsliv. Här finns flera arter av dagsländor, nattsländor och bäcksländor representerade under hela säsongen. I sträckans översta pool, nedströmsfallet, står det alltid mycket fisk. För att inte skrämma den fisk som står direkt på nacken så gäller det att närma sig platsen försiktigt nedifrån. I poolen står flera fiskar och vakar längs strömkanterna. Men vaken är små och svåra att upptäcka. Johan börjar fiska av poolens nacke med hjälp av uppströms fridriftspresentation. Drifterna är korta men upprepas flera gånger över samma plats. Efter att nacken är avfiskad täcks resten av poolen successivt. Trots en till synes jämn vattenspegel så är ytan ändå indelad i olika mindre ytströmmar med olika strömhastighet. För att inte flugan ska dragga så försöker Johan placera fluga och fluglina i samma ström. Strax uppströms på andra sidan nacken vakar plötsligt en fisk i skumkanten. För att tillfredsställa alla flugfiskares intressen så sätts fisk i alla storlekar ut i ån. Men det förekommer också att regnbågsyngel lyckas rymma och överleva i ån. Dessa fiskar blir med tiden helt akklimatiserade och anpassade till åns miljö. Eftermiddagsfisket i poolen nedan fallet har varit lyckat. Eftersom ingen specifik insektsgrupp varit dominant så har fisken plockat lite av varje på ytan. Vad flugan i sig har imiterat har därför inte varit lika viktigt som sättet den har fiskats på. Dagens fina fiske ger mer smak och vi beslutar oss för att vänta in kvällen och se vad den har att erbjuda. Ovanför vattenytan syns allt fler nattsländor. Intill kanten syns några enstaka dagsländehonor i spinnerstadiet komma drivande. I England fungerade en spentspinnerimitation mycket bra. Men kommer den även att fungera i Tidan? Ute i ån syns flera sporadiska vak. Men eftersom fisken hela tiden rör på sig är det svårt att förutse var någonstans nästa vak kommer att visa sig. Istället för att fiska på måfå och riskera att skrämma fisken är det bättre att i lugn och ro invänta en fisk som börjar vaka mer frekvent. Då samma fisk vakar för andra gången på samma plats är det läge att placera ut flugan.
På tafsen sitter en av Phil Whites lågt liggande spänt spinner-imitationer. Efter några drifter går det vägen. Fisken går upp och tar flugan och krokningen lyckas. Tidans höstregnbåge är omtalad för sin styrka och den här regnbågen har inte tänkt att ge sig i första taget. Att tappa en fisk ibland hör till, men trots det så känns det alltid lika snöppligt då det väl sker. Bosse. Mörkret börjar bli påtagligt och kvällen börjar närma sig sitt slut. Men så bryts plötsligt tystnaden av ytterligare ett vak längs vasskanten på andra sidan. Eftersom fisken ännu bara visat sig en gång försöker Johan förlänga driften och fiska av en så lång sträcka som möjligt. Taktiken fungerar och till slut kan inte regnbågen motstå Whites lågt liggande spänt-spinner-imitation. Efter en lång dragkamp ger till slut regnbågen upp och kvällen känns fulländad. Underbart. I åns snabba, nästan forsande partier kan det stå fisk bakom varje sten. Men för att fisken ska kunna upptäcka en torrfluga på ytan så måste det också finnas en blankfläck ovanför ståndplatsen. Här upptäcker fisken snabbt en flytande insekt. Dessutom har den ingen tid att tveka, för då kan maten gå förlorad. Nedströms nacken syns ett par större blankfläckar mellan stenarna. Hasartekniken är given, men det begränsade utrymmet gör det endast möjligt att fiska med en ensam fluga på tafsen. Fighten utnyttjar öringen strömmen på ett mycket effektivt sätt. Därför gäller det att försöka styra in fisken och försöka hova den i ett bakvatten.
Innan det är dags att fortsätta fisket ute i strömmen måste torrflugan först torkas. Först sugs vätan ur med hjälp av Amado och därefter impregneras den på nytt med en droppe flytgel. Glöm inte att även fiska av de lugna fläckarna in till land. Här kan det nämligen stå verkliga överraskningar. För att flugan inte ska dragga och dras bort från fläcken av strömmen in till så gäller det nu att hålla så mycket som möjligt av linan mellan spötoppen och flugan ovanför vattenytan. Enklast är det att försöka vada sig så nära ståndplatsen som möjligt. Men trots det så skrämmer man sällan fisken eftersom den har svårt att se igenom den brutna vattenytan. Ibland lönar det sig att hasa flugan över en het ståndplats flera gånger. På så vis ges fisken flera chanser att ta flugan. Successivt fiskar Johan av blankfläck efter blankfläck samtidigt som han långsamt rör sig nedströms mot nytt ofiskat vatten. Mitt i forsen har det bildats en rejäl djuphåla där det alltid står gott om fisk. Eftersom utrymmet är tillräckligt för att kunna använda två flugor samtidigt på tafsen är det dags för taktikbyte. Vid en väl utförd hasarpresentation uppträder torrflugan mycket lik den äggläggande nattsländehona, vilket få fiskar kan motstå. I den tunga strömmen kan regnbågen vara en tuff motståndare och utgången är aldrig given på förhand. Den här gången är det dock Johan som vinner kampen till slut. Systematiskt fortsätter Johan att fiska sig nedströms samtidigt som han med sin torrfluga vickar alla blankfläckar och strömkanter han tror kan hålla en öring. Förutom kunskap om hur torrflugefiske går till så är det också viktigt att ha en lämplig utrustning för att lyckas. Jag har sett en hel del mellanstora nattsländer strax ovanför vattenytan. Och jag är nästan säker på att både öring och regnbåge snart kommer att gå igång och försöka ta dem. Men för att fiska med en större torrfluga så krävs det ett spö som klarar av att kunna kasta en stor buskig fluga. Normalt sett så använder jag mitt favoritspö, en klass 4, som jag fiskar flugor ifrån storlek 10 och uppåt med. Men när jag ska använda de större flugorna som åttor, kanske till och med sexer. Då vill jag gå upp en eller två linklasser på spöet så jag kanske använder en femma, en sexa eller till och med en sjua om så behövs. Ibland, om det blåser hårt och det är svåra förhållanden, då kan man till och med
behöva använda en rejäl åtta med en ordentlig klump så att man kan trycka ut de stora buskiga torrflugorna. Det finns många egenskaper att fråga efter hos ett bra torrflugespö. En av dem är att spöet ska kunna klara av att lyfta en lina som har liksom klistrats fast på vattenytan efter en bit drivandes med strömmen. Man måste kunna lyfta upp fluglinan så att man kan mända om den och få flugan att driva precis där man vill. Längden på spöna finns också mycket att sia om. En del hävdar att man alltid ska använda så långt spö som möjligt, och det är någonting som jag faktiskt håller med om. När jag fiskar på ett stort öppet vatten som här i Tidan så kanske jag använder ett 9 eller till och med 10 fot spö. Men när jag ska fiska i mina små småländska vildöringsströmmar där växtligheten är tät, då kanske jag behöver använda ett spö för att få rum som inte är längre än 6, 7 eller möjligen 8 fot. Fördelen med att använda ett långt spö är att jag kan komma åt och styra flugorna precis på den fläcken som jag önskar. Ett kortare spö, ja, där har jag inte den möjligheten på samma sätt. Nästa del av utrustningen, det är flugrullen. Och här finns det framförallt en egenskap att fråga efter, och det är bromsen. Bromsen måste man kunna ställa så lätt som möjligt, eftersom vi fiskar med tunna tafsar. Ibland så går vi ner ända till 0,12 eller i vissa fall 0,10 spets. Är bromsen för hårt ställd då? Ja, då går ju de här tunna tafsarna av. Så att vi vill ha en rulle som man kan ställa ner på så lågt motstånd som det bara går. Tredje delen av utrustningen, ja, det är fluglinan. Det finns en mängd olika taperingar, och en del är dubbeltaperade, en del fronttaperade med vikten i framdelen ute fluglinan. Här är det mest tycke och smak som avgör. Själv så föredrar jag klumpliner som snabbt accelererar ut och trycker ut flugan i rätt position. Men allra viktigaste kanske är att ha en fluglina som flyter högt på vattnet och som har så lite minne som möjligt, så att den lägger sig rakt mjukt på vattenytan utan att hamna i såna här små krusiduller som det kan bli om linan har för mycket linminne. Så en högt flytande, mjuk fluglina, det är någonting som jag verkligen efterfrågar. Under tidig höst kan torrflugefisket i Baltac vara fantastiskt. Som avslutning på dagen väljer vi att gå tillbaks till lugnflyten för att se om någon av gårdagskvällens fiskar har satt igång att vaka igen. För att lyckas med torrfluga i denna typ av lugnt vatten krävs det nästan att man först hittar en ytaktiv fisk. Uppströms stenarna bryts ytan av ett försiktigt vak. Antagligen tog fisken något som låg djupt ner i ytan. För att inte skrämma fisken smyger sig Johan till rätt position nedströms ifrån. Från alarnas grenar trillar det ofta ner insekter, och ibland händer det till och med att fisken lärt sig att det ploppande ljudet i ytan betyder mat. Kastet placeras ett par meter uppströms vakplatsen för att ge fisken god tid att syna flugan. Ett vak. Eftersom flugan följer rätt driftlinje ner mot vaket får den därför ligga kvar.
Dagarna i Baltak har bjudit på många trevliga upplevelser. Och vem vet, kanske kommer vi att synas vid ån igen vid ett annat tillfälle.